modstander fra UEFA-Cup-finalen sidste sæson, Videoton fra Ungarn. De havde en 1-0-sejr fra første runde med til Malmø til returkampen mod Malmø FF. Og her øger de mulighederne for at nå videre, da Chuhai bringer Ungarne foran 1-0. Så springer vi til anden halvleg, hjørnespark til svenskerne. Bolden havner hos Eminovski, et resolut kanonskud, og han udligner til 1-1. Trods sit noget udenlandsk klingende navn, er Eminovski svensk statsborger. Nyt hjørnespark til svenskerne. Og det er landsholdets anfører Ingemar Erlandsson, der er gået med frem og bringer hjemmeholdet foran 2-1. Og så må han lige slå en lille koldbøtte. Svenskerne pressede fortsat. Næsten alle mand var med fremme, og alt var sat ind på at score. Et enkelt mål til ville sende dem videre til anden runde, og det kommer her. Fikst med hælen, Lars Larsson gør det til 3-1, og nu er det svenskerne, der har det ene ben i anden runde. Men glæden varede kun kort. Her kommer der en situation, som der blev snakket meget om i Sverige i går. Bruger den svenske forsvarer hånden til at hjælpe bolden op i favnen på målmanden? Det mener dommeren. Han dømmer straffespark. Vi får det i langsom gengivelse, og det ser vitterlig ud, som om den svenske forsvarer hjælper bolden op i favnen på målmanden med hånden. Og med kun 3 minutter tilbage af kampen, må svenskerne se Sabo sende videotonen videre med dette mål. 6 minuter gammal är MFF i vita byxor anfaller åt höger och läget är mer än prekärt. Genom att Videoton leder med 1-0 måste MFF göra hela 3 mål för att gå vidare i UEFA-Cup. Det där var bra anfall, det var Nilsson som var farlig fram. Det blir en högerhörna, Kaspar Paukstad. Ingen dålig hörna. Bollen ut till Deva Levinovski och vilket skott! Målvakten har inte skuggan av en chans att stoppa den bollen. Även om han var på den. 1-1 efter 6 minuter. Ett visst litet hopp börjar tändas. Och där klappas målkorten av. Malmö har fortsatt att pressa på efter kvitteringen. Flera farligheter har radats upp och här en ny högerhörna i 14 minuten. Paukstad igen. Och vem står framför mål? Tämligen omarkerad om inte landslagskaptenen Ingemar Erlandsson. Perfekt nick, 2-1 till Malmö. Och nu behövs det bara ett mål till. Han var så glad så det blev en kullerruta. Sen hoppar till andra halvlekens 23 minut. MFF har hela tiden pressat tillbaka ungrarna. Även här. Det är Anders Palmer in mot mitten, målvakten ut till Magnus Andersson, försöker få ett skott. Och vilken elegant klack av Lasse Larsson i stolpen och i mål 3-1. Vilket jubel, kul för Lasse Larsson att göra målet. Han har mest suttit på bänken i höst, men idag fick han spela från start. Och i det här läget är alltså Malmö FF vidare i Europacupen. Och märkligt nog fortsatte Malmö att dominera, även om det var ungarna som hade bollen här. Men MFF tar tillbaka den och Björn Nilsson springer loss, mycket bra gjort, blir helt fri, slår på målvakten. Rundar målvakt, men en ungare hinner emellan och det hela mynnar ut i ett inkast. Det är 4 minuter kvar av matchen då ungrarna kontra. En nick fram till Mats Arvidsson och ungaren Kurer som springer mot mål. Och ungrarna vill ha det till att Mats Arvidsson har tagit med handen. Och domaren, den ryske domaren, springer fram och pekar på straffpunkten. Och då blir det liv i luckan. Vi ska se det där igen. Det är ganska svårt att se om Mats Arvidsson tar med handen eller inte. Men ungraren tycker det definitivt. Domaren stod inte speciellt bra placerad. Men han dömde straff alla fall och ville inte konferera med linjemannen. Och den straffen sätter Josef Schabor lätt i mål. 3 minuter kvar av matchen. 3-2 till Malmö FF alltså. Och i det här läget är ungrarna vidare. Och det blev rena lynchstämningen efteråt. Det är Erlandsson eller Janne Möller som är på domaren. Och över en halvtimme efter matchen så stod det flera hundra åskådare och vi ville vänta ut domaren. Och de ryska domarna fick alltså smugglas ut bakvägen från Malmö stadion. En bitter förlust för Malmö FF trots att de vann matchen med 3-1. Här är en UEFA-cup-match Malmö FF och ungerska Videoton. Svallvågorna efter det omdiskuterade straffmålet som gjorde att Malmö FF slogs ut ur cupen har ännu inte lagt sig. Den ryske domaren var absolut inte särskilt populär i Malmöläget efter matchen. Och synligt har idag talat med några utav de inblandade. Det var inga små rubriker i dagens tidningar. Två saker är de flesta överens om. Mats Arvidsson tog bollen med handen.
Det andra är att den ryske domaren inte stod så till att han kunnat se när bollen träffade handen. Och han vägrade ju att konferera med den inkallade danske linjemannen. Denna hade fått hoppa in istället för en ryss som inte kom. Och dansken och huvuddomaren kunde ju inte ens prata med varandra. Ryssen talade bara ryska. Men låt oss titta på händelsen. Här Mats Arvidsson och ungraren Kurs. Just där så träffar faktiskt bollen Mats Arvidssons hand. Och domaren kommer springande långt ifrån plan och pekar på straffpunkten under vilda protester. Vi tar sekvensen en gång till. Pass upp nu. Just där träffar bollen Arvidssons hand. Och straffen ska läggas av ungraren Schabo. Det är drygt 3 minuter kvar av matchen och där sitter den i nät. Sen vidtog en del otrevliga scener. Efter slutsignalen omringades den ryske domaren av synnerligen ilskna MFF-are. Det var inga vackra ord som kom från hemmaspelarna. Det var nog tur att han bara förstod ryska. UEFA:s representant på den här matchen hette David Will och kom från Skottland. Han är hemma nu men ingen vet vad som står i hans rapport som går till UEFA. Kanske har han också tagit upp de här scenerna, det som utspelades långt efter matchen utanför Malmö stadion. Flera hundra supportrar ville snacka med domaren som med polishjälp fick smugglas ut en bakväg. Har väl aldrig varit med om något liknande, kan jag inte säga. För att enligt min uppfattning så är det alltså omöjligt för domaren att uppfatta den här situationen så att han kan blåsa straff för. De nordiska länderna, när de tillsätter domare internationellt så är det klart ifrån sagt att där måste man för att döma internationellt kunna tyska eller engelska eller både och helst. Och jag är övertygad om att en sån här grej har aldrig hänt i Ungern till exempel om vi hade spelat det. Utan jag förstår inte hur domaren kan ta ett sånt här beslut. Och det som är mest underligt i det hela är att han inte tar en diskussion med linjeman som dock står ett betydligt bättre läge än vad han själv. Ja, trots att besvikelsen är stor inom MFF så kommer laget inte att inlämna någon protest mot matchresultatet.